Då har vi kommit fram till den del av den här inspelade lektionsserien som handlar om domstolarna. Och jag ska faktiskt inledningsvis i alla fall mest repetera sånt som jag har pratat om i tidigare inspelade föreläsningsserier om processrätt. Sen på slutet blir det lite för mina elever nytt i alla fall. Vi ska prata om allmänna domstolar, vi ska prata om förvaltningsdomstolar och sen så olika typer av andra domstolar. Vi kommer till det snart. Här, jag har lånat en bild från vår kursbok. Det kommer faktiskt en hänvisning, en korrekt hänvisning till en bild som jag har på nästa slide här. Men Rätten och samhället jobbar vi med i den här kursen. Från Glerups. Tack för lånet av bilden. Vi har som ni känner till tre instanser som det heter, alltså tre olika nivåer, men det kallas då inom domstolarna för instanser. Så det här är instansordningen kan man säga. Vi har tingsrätt som första instans, hovrätt som andra instans och högsta domstol som tredje instans. Tingsrätter har vi 48 stycken i Sverige i inspelande stund. Vi har 6 stycken hovrätter och en högsta domstol som ligger i Stockholm. Kan man säga, jag kommer prata om det lite senare här, men bara ändå kort nämna det redan nu, att varje domstol har ett upptagningsområde, en domsaga kallas det, som är den, om man liksom bor inom den här geografiska ytan så ska man vända sig till den här tingsrätten. Om man bor inom den här geografiska ytan så ska man vända sig till den här tingsrätten. Hänger ihop med begreppet forumregler som vi ska prata om. Så, det är inte alltid riktigt så enkelt att bara för att jag bor närmst den här tingsrätten så är det där någonting ska prövas som jag är inblandad i. Utan någon annan kan ju bo närmst någon annan tingsrätt. Eller, det finns lite olika forumregler som sagt, men det kommer vi till. Och vi känner redan till att allmänna domstolar behandlar olika typer av mål, nämligen tvistemål och brottmål. De två begreppen har jag ju definierat tidigare i den här lektionsserien. Begreppet prövningstillstånd har jag inte pratat om än så länge. Nämnde kort tidigare att riksåklagaren kan överklaga ett ärende till HD. Så det är på det sättet som jag har använt begreppet överklagan än så länge. Och prövningstillståndet hänger ihop med överklagan. Om jag är missnöjd med en dom som jag är en part i så kan jag överklaga. Har jag till exempel dömts för ett brott av tingsrätt så kan jag överklaga det här till hovrätt. Även åklagaren kan överklaga till hovrätt. Och har domstol bestämt någonting om mig i ett tvistemål, kanske att ja, jag är skyldig den personen pengar, så kan jag överklaga även det då till hovrätt. Det finns då en hel del särskilda regler kring vad som krävs för att man ska få prövningstillstånd och de särskilda reglerna tar jag inte i detalj nu, de pratar jag om i andra delar av mina lektionsserier. Men en viktig sån anledning till att få någonting prövat av överrätt från underrätt, det är om frågan har principiell betydelse för framtida rättstillämpning. Det kan vara att frågan aldrig har prövats tidigare. Vi kanske har ny lagstiftning och det här är första gången som det här ärendet, den här typen av ärende prövas i relation till den lagstiftningen. Och då tycker man att det här måste vi få prövat hela vägen upp i Högsta domstol. Så då är det liksom en sån viktig grund för att bevilja prövningstillstånd i hovrätten och sen gå vidare till Högsta domstolen då. Kan inte hoppa över hovrätten utan man måste gå igenom alla de här. Finns det lite andra? Man kan säga att detta är den egentligen enda anledningen till att få någonting prövat i Högsta domstolen. Att man tycker att helt enkelt i HD så tycker man då att det här är en fråga som behöver prövas igen av oss för att vi ska få ett nytt prejudikat.
för att få en sak prövad i hovrätt så kan det vara andra grunder också. Det är inte bara det här, utan det kan vara till exempel att det finns någonting som tyder på att tingsrätten har gjort en felaktig bedömning. Det kan ha tillkommit ny bevisning till exempel, eller någonting sånt. Men jag tar inte så mycket mer detaljer kring det just nu faktiskt. Här är den bilden jag pratar om som jag har lånat lite mer av från kursboken Läx, rätten och samhället. Det finns ju liknande bilder på nätet om man vill såklart, men den här tycker vi funkar ganska bra. Här har vi begreppet huvudförhandling igen, och det är ju då när vi i rättegången har kommit så långt så att en fråga ska avgöras i domstol. Då kallar vi det alltså för huvudförhandling. Har vi rättens ledamöter som sitter här framme. Hur rätten är sammansatt beror på vad det är för typ av mål. Är det tvistemål eller brottmål? Det skiljer sig ganska mycket åt. I brottmålen har vi i alla fall i tingsrätt och hovrätt någonting som heter nämndemän, som är jurister som sitter med och dömer. Är det ett tvistemål så har vi bara så kallade juristdomare, alltså juridiskt utbildade domare som sitter här framme. Sen så kan det också sitta någon som sitter och gör, som skriver, en tingsnotarie som skriver. Sen har vi i ett brottmål så har vi den tilltalade sitter här tillsammans med sin försvarare. Och vi har ju någonting som heter offentlig försvarare i Sverige. Man har i många situationer, ska jag säga, kanske de flesta, jag vet inte, rätt till en offentlig försvarare om man inte fixar en egen försvarare och bekostar den själv då. På andra sidan är det ett tvistemål så kallar vi den här parten för svarande som sitter här. Och svarande är den som blir stämd av vem då? Jo, kärande. På den här sidan så sitter då den andra parten i målet. Det är då kärande som sagt var i ett tvistemål. I ett brottmål så är det åklagaren. Här kan också sitta målsägande. Beror lite på vad det är som har hänt och om det finns någon tydligt definierad målsägare. Det är inte alltid att det gör det. Vi har ju olika typer av allmänfarliga brott, till exempel där det typiskt sett saknas en lätt identifierbar fysisk person som målsägande. Då kan det, om man har en målsägande här, så kan man också ha ett målsägande biträde som sitter här tillsammans med och hjälper målsägande på olika sätt. Det ska också komma till lite längre fram. Sen har vi ett vittnesbås, kallas det. Här kommer vittnet sitta och berätta för rättens ledamöter vad vittnet vet om vad som har hänt och inte hänt. Och sen har vi åhörar. Platser. Som jag har sagt tidigare så omfattas ju domstolsförhandlingen av offentlighetsprincipen, vilket är en grundlagsskyddad rättighet för, ja, någon form av demokratisk funktion för att skapa insyn i den dömande makten. Ibland så säger man att nu får ni gå ut allihopa. Då säger man att vi håller huvudförhandling bakom lyckta dörrar, stängda dörrar. Och det är då ett undantag från huvudregeln om offentlighet i domstolen. Gäller till exempel vid sexualbrott. Har man ofta då stängda dörrar, i alla fall delar av det, när man för att skydda målsägande i ett känsligt läge. Gäller också vid olika processer där barn är involverade på olika sätt. Där kan man faktiskt också besluta då om stängda dörrar. Och kom den på en gång. Det var de allmänna domstolarna. Lite kort om förvaltningsdomstolar. De tre instanserna kallas för förvaltningsrätt, kammarrätt och högsta förvaltningsdomstolen. Och som jag har sagt tidigare så prövar då förvaltningsdomstolarna skyldigheter och rättigheter som enskilda har gentemot staten och statens olika aktörer och underliggande myndigheter. Till exempel, om jag bedöms vara en dålig pappa till mina barn och socialtjänst, sociala myndigheter kommer och ta hand om mina barn, då måste jag kunna få den här saken prövad. Det är ju jätteviktigt för mig att jag ska få
ha hand om mina egna barn. Och om staten och dess myndigheter i det här fallet går in liksom och i min absolut mest privata sfär och agerar, då måste jag kunna få den här saken prövad någonstans. Och då är det i förvaltningsdomstolarna. Samma sak, lite mindre allvarligt såklart, och om jag blir av med mitt körkort så kan jag också få den saken prövad av förvaltningsdomstolar. Det är då ett myndighetsbeslut som ligger bakom att jag blir av med mitt körkort. Och då kan jag få det prövat i förvaltningsdomstolarna. Som jag sagt, tre instanser, förvaltningsrätt, 12 stycken, kammarrätt, 4 stycken och en högsta förvaltningsdomstol. Kallades väl tidigare, nu börjar det visserligen bli ganska länge sedan, för regeringsrätt. Så om ni ser det begreppet någonstans så kan vi tänka att det är högsta förvaltningsdomstolen. Vi har också övriga domstolar, som jag sa inledningsvis, lite svävande här. Här blir det lite nytt för de som har tittat på mina tidigare lektionsserier om processrätt. Förlåt. För där klumpade jag nämligen ihop de övriga domstolarna till specialdomstolar. Alla då under samma kategori där. Nu har vi ytterligare en indelning av domstolarna här faktiskt. Men vi börjar med specialdomstolarna. Specialdomstolar, de är fristående från de allmänna domstolarna och förvaltningsdomstolarna. De är alltså helt egna. Och de handlägger mål där det krävs fördjupad kunskap inom ett visst ämne. Till exempel, jag plockar fram det på en gång, annars jag bara håller på och pratar för min egen presentation hela tiden. Till exempel så har vi Arbetsdomstolen och Marknadsdomstolen. Arbetsdomstolen dömer då i arbetsrättsliga tvister. Ibland som första instans, ibland som andra och sista instans. Det beror lite på vilken typ av arbetsrättslig tvist det handlar om. De är då fristående från de allmänna domstolarna, men ibland då så tar de över ett ärende från allmän domstol, ibland så skickas ett ärende vidare från arbetsdomstolen till allmänna domstolar på lite olika sätt. Marknadsdomstolen, samma sak, är då en domstol som jobbar med marknadsjuridiken, det låter lite konstigt, men marknadsrätt, alltså upprätthålla konkurrenssituation på marknaden till exempel, motverka monopolframväxt och så vidare. Sen har vi någonting som heter särskilda domstolar. Det är då ett begrepp som jag inte använt tidigare i mina lektionsserier. Det är domstolar som är knutna till de allmänna domstolarna. Fysiskt är de ofta knutna så, på så sätt att de har samma lokaler som de allmänna domstolarna eller förvaltningsdomstolarna. Till exempel så har vi mark- och miljödomstolarna som är knutna till allmänna domstolar. Ja, vad jag vet i alla fall knutna till tingsrätter. Kanske finns undantag från det. Ja, det finns ju mark- och miljööverdomstolen såklart som säkert sitter någon annanstans. Migrationsdomstolar som är knutna till förvaltningsdomstolarna som då prövar migrationsrättsliga ärenden. Bra, men som ni ser, det är gemensamt för specialdomstolarna och särskilda domstolar, det är att de hanterar väldigt specifika ärenden, specifika rättsområden, medan de allmänna domstolarna och de allmänna förvaltningsdomstolarna hanterar då bredden av rättsområden. Så det som skiljer dem åt är alltså huruvida de är kopplade till allmän och eller förvaltningsdomstol, inte och, utan allmän eller förvaltningsdomstol, eller inte, helt enkelt. Det där var allt jag tänkte säga om domstolar för nu i alla fall.